Hur känns du då, IG? Det känns bra. Känns det bra eller? Känns det bra eller? Det blir faktiskt jävligt bra. Kolla på, han går så jävla ledsen. Nej, kolla! IG på grund av mig, svenska. Kolla, han går så jävla ledsen, du är IG. Jävla idiot! Vad fan gör du? Jag filmar nu när du röker! Jag har det på film! Jag har det på film! Hon röker ju för helvete! Vad fan, sluta! Kan du ta bort den här jävla kameran? Jävla bilder! Kan du slå bort den här jävla kameran? Kolla på Luffa Jens. Kolla på Luffa Jens. Kolla på Luffa Jens. Okej. Luffa Jens. Ja, KG. Han kallar mig för KG. Så din ball är ju... Din ball är ju... Ja! Åh, jag fick det! Jag fick det! Kolla på bilen. Jag chillar bara. Ja, alltså vad är det? Förlåt. Varför ställer du vad där? Du vet. Vad vill du mig? Nu! Där? Ja, löp! Nej, nu kör till mig! Kör till mig! Och sluta spring som jag gör också! Ja, sluta så här, du vet så här! Sådär, spring! Först ut med armarna! Spring! Kolla! Mulle alltså! Vad gör du? Kom inte nära mig för helvete! Yep. Kolla på, har ju du någonting i huvudet? Vilken huvud har du? Jag har ju gjort provet än i... Kolla på honom. Kolla på honom. Okej. Sluta filma. Små käften här! Men, tror jag är rädd eller sådär? Smack sa du bara. Vad vet du där? Jag orkar inte. Ta bort den där jävla mobilen. Nej, jag filmar mig själv för helvete! Jävlar, jag har inte huvudet till mig själv! Vad fan? Han lägger telefon, men nu är det inte kul. Jävla mården alltså. Orka. Vadå orka? Du är en jävla mård, hör du det? Va? Du är ingen jävla mård. Jävla dumhuvud. Han är en dumhuvud alltså. Jag måste bara filma mården. Vad tycker du om det där när du läste upp det där skiten alltså? Vadå käften? Vad säger du för någonting? Okej. Ja, hon passar bättre. Kolla nu. Elina? Kan man zooma på den där? Jo, det kan man. Man kan köra svartvitt och grejer också. Och blixt. Ja, men alltså, den är fett high-tech alltså. Alltså, vad gör du? Ja. Kan du bara visa ansiktet en sekund? Då kommer jag inte hinna ta en bild. En sekund. Ja,